Where are we? Monland David Brun Solbakk, jeg aner lær meg dette Nasjonalmuseet. Jeg heter David Brun Solbakk, og i dag vi i Nasjonalmuseet. Og i dag det også Samenes nasjonaldag, så gratulerer med dagen. Lihko Beivin. Og i dag så vi her for å snakke om et viktig prosjekt som vi snart får se resultat av. Og det nemlig Skakke folkedrakter, som en... Et prosjekt vi har holdt på med ganske lenge, og som handler nettopp om tradisjon, det handler om folkedrakter, det handler om en følelse, altså identitet, og noen ganger kanskje også utenforskap, og ikke få ta del i det. Så ganske sånn store og viktige spørsmål som vi har stilt oss helt fra starten av. Jeg heter da David, og jeg med i noe som heter kunstnerisk ledergruppe i utstillingen. Så det betyr at jeg har vært med helt fra starten av og lagt litt det teoretiske grunnlaget for hele utstillingen. Og med meg her så har jeg to veldig gode venner. Her har vi Anna-Stina Svakko. Du er jo en Duetchi-mester. Hva kjenner du på i dag? Det er fint å få være en del av 6. februar innom Nasjonalmuseet sine vegger og få jobbe her med et sånt spennende prosjekt som vi kommer å snakke om i dag. Mm. Så jeg er glad å få være med der på denne turen i dag. Så har vi også Maria Karlsen. Du er jo kunstner i dette prosjektet. Hvordan er din følelse i dag? Ja... Nei, men du, den er veldig god. Det er veldig gøy å være på oppløpssiden av det her sånn veldig, veldig artige prosjektet som jeg har kost meg veldig med. Vi har jobbet nå med en utstilling som heter Skakke folkedrakter. Og jeg tror, når var det vi startet? Mars i fjor, tror jeg, for min del, tror jeg vi hadde første samling. Og da har vi begynt å tenke på hva det her prosjektet skulle være for noe. Og så etter hvert så har vi bare fått flere og flere folk med på det her kjempestore prosjektet. Og Anna-Stina, du sitter jo i noe som heter kunstnerisk... Nei, det var meg. Jeg gjør det. Jeg sitter i kunstnerisk lederråd. Du sitter i faglig råd. Ja. Og hva er det det går ut på da? Å sitte i et faglig råd for denne utstillingen? Et faglig råd skal jo være et bollplank til den tradisjonelle kunnskapen som finnes bak våre kulturelle uttrykk. Mm. Og i denne utstillingen så blir det jo folkedrakter, kofter og bunader som kan være til inspirasjon. Mm. Og at man har da en faglig gruppe som står bak, det er jo veldig godt. Og man kan jo få kanskje spørsmål fra kunstnærer eller fra arbeidsgruppa på museet. Mm. Og nå snakker jeg svorsk. Ja, vi har jo som sagt jobbet med det ganske lenge, og så har vi etter hvert fått konkretisert litt hva er det Skakke folkedrakter der, hva det handler om da. Så vi har tenkt mye på hva kan man gjøre, hva er det betyr å gå med en folkedrakt for eksempel. Og det er jo det som er så kult at vi nå snart har, om et par måneder, så får vi se resultatet. Hva skjer da når man skakker til folkedrakter? Og der er jo nettopp du, Maria, en av kunstnerne, en av seks. Det er riktig, ikke sant? Ja. En av seks som skal vise. Kan ikke du fortelle litt om hvordan har du jobbet frem i det her prosjektet? Ja, ja, Gud, hvordan jobber jeg frem? Jeg har jo et prosjekt som handler om komagbånd og familiemønster. Og det prosjektet ble på en måte født ut av en sånn nødvendighet. For jeg ble jo spurt om å være med her, og så gikk jeg og grublet i mange måneder. Sånn, ja, men Gud, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg finne på? I mellomtiden, litt sånn på privaten, så bestemte jeg meg for å ta tilbake Garasamogekti, som min slekt ikke har brukt på veldig mange generasjoner.
Hva er det, hvor den type kofte har man brukt da? Man har jo ikke brukt ja, ikke sant? Vi brukte slekta mi brukte Garrison og Gekti helt til de bosatte seg på norsk side av grensa. Og så sluttet de nok å bruke Gekti. Jeg har jo brukt Lyngen-kofte veldig lenge fordi at de bosatte seg i sjøsamisk område. Så det er jo ikke feil. Men dette er nok mer rett. Men i alle fall mens jeg liksom gikk og plundret på det, så møtte jeg på så utrolig mange vegger. Og så sto jeg spesielt på de her sånn komagbåndene og sånn stanger i, fordi at det er så komplekse mønster. Og så var det så vanskelig å skulle ta det tilbake når man har fått det på en måte revet fra seg av fornorskninger. Og det er liksom et sånn gap på 100 år, hvor kofta har vært ut av bruk. Jeg aner ikke hvordan man skulle ha gjort det i min slekt. Hvordan ser våre spann ut? Så det ble en sånn stor stang, og så tok jeg med meg den utfordringen inn i prosjektet og startet en sånn undersøkning av hvordan karisvandobånd er bygd opp, hvordan de uttrykker seg. Og da blir det også veldig lett å skli over i sånn, ja, hvordan ser kjønnabånd ut, hvordan, ikke sant? Og hva sier de forskjellige båndene om det, og hvordan skal man gjøre det hvis man skal gjøre båndene queer, for eksempel? Ja, for Anna-Stina, du sitter jo i det her faglige rådet, og det er jo nettopp sånn, når du møter på de her veggene og sånn, så vil jeg jo tro det er ganske naturlig da, å ringe opp til Anna-Stina og være sånn, hva er det som skjer her? Hva betyr de her tingene? Hvorfor møter jeg på denne her veggen? Hvordan hjelper, har du kunnet være til hjelp for kunstnerne i prosjektet og til media spesifikt? Det är ju väldigt mycket den här tryggheten. Att ska kunna vara hjälp och skapa en trygghet att en person som Maria som jobbar som konstnär i det här ska känna sin trygghet även om det finns väggar och hinder på vägen och mycket den här alltså när man inte vet någonting så kan jag tillföra en viss del av kunskap, sån grundkunskap. Och peppa kanske att ja, men det går bra, fortsätt processen. Men du kanske kan vrida det så, ja, till någon annan, till ett annat håll för att du ska komma vidare lite grann. Och så har vi väl jobbat en del att när vi har haft våra samtal har det blivit mycket att ja, men det här är svårt, men ja, men nu gör ett tips liksom, men så här kan du se det. Och jag tycker att det har varit en fin utväxling av mycket känslor. Väldigt mycket. Ja, och det är väl nästan grunden i hela ditt projekt. Ja, alltså väldigt det. Och projektet mitt är ju helt sån otrolig følelsesladet. Det är ju född ut av en typ av sorg nästan. Och en følelse av tap och såklart också sån sinnssykt sinne över att inte ha tillgång till de här mönstren. Och så samtidigt... Vad som skedde med de mönstren? Nej, alltså de har ju varit i bruk egentligen alltid, men min familj la dem fra seg. För min familj slutade att bruka Gekti. De beholdt språket i många generationer. Men har liksom lagt fra seg den identitetsmarkören och det är också egentligen det är ett språk i sig själv. Det med att bruka Gekti och sy Gekti väva och bruka bånd. For det sier noe om hvem du er som menneske, hvor du hører hjemme. Så det har jo vært det er veldig sånn trist at det har gått ut av bruk. Jeg har vært heldig at de liksom har beholdt språket nesten helt frem til meg. Det glapp også for min del. Det er ikke meningen å le. Ja, men det er jo sånn. Jo, men man må jo på en måte bare flire, for det er så utrolig tragisk. Ja. Og så finnes det er jo på en måte ingenting som kan gjøre det godt igjen. Men å ta det tilbake er jo et veldig godt forsøk på det. Og det hjelper veldig mye, så det er liksom det er en veldig god trøst å kunne komme til noen som Anna-Stina og få hjelp og veve, og så kjenner man jo at det er riktig. Ja. At det fikser det kanskje ikke, men det gjør det litt lettere å deale med. For jeg vet jo at jeg vet jo at du er ganske sånn nerdet. Ja. Altså sånn, mye av din prosess, måten du jobber på, er jo
sånn som jeg skjønte, så det jo sånn, du går virkelig i dybden på det hele, og kan sitte og liksom, de båndene da, at du kan sitte og liksom se på dem og finne ut hva alle de ulike tingene betyr. Kan du snakke litt mer om altså, selve prosessen når du skal lage noe? Ja, ja men det er helt riktig. Jeg er jo helt, helt utrolig nerd. og jeg tror kanskje, altså der jeg alltid starter, og som kanskje er en av de viktigste tingene, det er det at jeg ser på gamle bilder og gamle objekter. Mm. Og jeg har liksom, Gud vet hvor mange liksom, mapper jeg har på Digitalt museum. Jeg har liksom kategorisering av bånd og belter fra forskjellige områder. Har du bokmerket dem sånn på... Ja, lett. Eller jeg har sånn konstant 4 faner åpen minst med et eller annet sånn bånd i nettleseren min. Mm. Så det er jo å se på de båndene, se på den tråden der, den tråden er der. Og også se på gamle bilder av hvordan folk har brukt det. Å få en følelse av det når jeg kanskje ikke har en... Jeg har fått vokst opp og se folk bruke de båndene. Så må jeg gå andre steder og lete etter det. Ja. Men så er det jo over på de sånn utrolig deilige nerdete tingene. Som er sånn, hvordan garn skal jeg bruke? Hvordan farger, ikke sant? Ja. Skal det plantefarge? Skal det ikke plantefarge? Skal det spinnes selv? Hvor mange tråder skal spinnes sammen? Og se på de... hvordan det påvirker det. Fordi, Anna-Stina, din prosess ligner jo litt. Nå kjenner jeg jo, vi har jo samarbeidet, blant annet med denne kofta jeg har på meg i dag, er jo nettopp en sånn type tilnærming til, til Duetchi, da. Som er jo, kan du snakke litt om hvordan du også går frem når du skal lage noe nytt til en person? Men för mig för min del så är det ju alltid dåtid, alltså det gamla bruket av kofte av all slags doji som tillhör en person, alltså ett personligt bruk, och då är det här med bildmaterial, och det vet du ju själv att det här med att åldermor och tippålderfar och de får vara med från de gamla bilderna, och där hämtar man kunskap, mycket kunskap. Och där har vi ju då också tur att det finns museumsamlingar, det finns digitalt museum och så, men det gamla, att det får vara en ledstjärna in i det nya, att man inte behöver bryta ännu mer med det gamla för att skapa något nytt. Det tycker jag är viktigt. Men varför är det viktigt? Varför är det så viktigt att se tillbaka för då? Är det inte bara att laga en helt ny drakt och så kan man där det gamla inte är med i det hela tatt? Varför går inte det an? Jo, men det går ju an, men det är väl inte mitt sätt att jobba. Men att tillföra till exempel regnbågstyll gör ju att det blir up to date liksom. Det blir ju 2023 plötsligt. Och men för mig är det ett arbetssätt som gör att jag känner mig trygg i att jag har hjälpt personen både tillbaka men också att liksom fortsätta att utvecklas. Så att, och för oss samer så är ju våra rötter. Våra koftor är ju liksom våra rötter, och det sitter ju fast i själen. Det är ju inte bara en dräkt du kan byta när du flyttar en plats eller om du liksom har lust på. Och om jag vill ha en tana kofte så är det ju inte för mig bara att ta den. Nej. Så det är ju väldigt viktigt, det här språket vi pratar om, att man hör hemma på en måte. Ja, för det handlar ju om för exempel den här koftan, det handlar ju om mig och min historia och hur jag kommer från. Det är ju nettopp det som gör det, alltså den här koftan som så viktig för mig också, är ju för det är baserat på alltså traditioner från min familj ganska långt tillbaka också. Så det är ju nettopp det här som du också nämnde, det är en, alltså man kan läsa liksom hela historien och hur du omtrent hur du kommer ifrån, och nu också, så det är ganska viktigt att det är nettopp du som har sydd den också. Och det tror jag man också ser väldigt gott. Ja. Alltså att alla ja. Ja. Men humble brag. Ja, du har ju lagt med märke till och med sån. Det är ditt eget designmärke. Det är din egen sån Chanel logo. Ja, men det är Svacko goes. Ja. Och så är det ju det här
med Duarte och kanske textilkunst. Det är ju någon koppling där och du har ju nettopp i fjor gick du ut från KIO med bachelor i textilkunst. Mm. Hur var det och håller på med Duarte i det fältet? Helt ärligt så var det lite brutalt. För att för mig så är liksom Duarte det en sån det är en så sinnsjukt rik världen. Det är en sån utömlig rikedom i det och det är ett eget språk och det bär med sig så otroligt mycket kunskap. Mycket mer alltså en bara liksom kunskap om tråd och vävbindningar. Men det bär med sig kunskap om släkt och samfund och om geografiska områden och det bär med sig så otroligt mycket historia. Så för mig så var kanske mycket av liksom jobben på alltså under min bachelor det var att arbeta med den här rikdomen. Och så var det liksom slitsamt att hela tiden liksom måtte förklara till dem jag gick på skolan med det här inte liksom för att snacka ner på en måte annan textilkunst, men det var liksom hela tiden att förklara dybden i det jag håller på med att ja men jag kan inte bara skifta ut den tråden i den renningen, det går inte. Du skönner inte. Och kanske också sån med kunst och hantverk att man har ju snackat liksom upp och ner då i mente om hur kunst och hantverk ska är liksom värd lika mycket som kunst i våres tid. Men likväl så har man inte med sig på en måte den värdivärderingen av Duarte. Och det jag är inte så upptatt om jag driver liksom hantverk eller kunst. Jag tänker att det har en otrolig hög värde uansett. Men jag upplevde ofta att folk datt lite tillbaka i det här som gammeldags hantverkssynet. Att detta är inte kunst, kan det ska du på en måte göra något mer än detta. Ja. Så det var lite tungt att jobba med det. Kanske för att det var lite ensamt att det inte var så många andra samma. Men herregud, jag gjorde det till livet mitt i 3 år och lever fortsatt av det. Och det är, gud, hur mycket glädje. Hvordan, du som är en fulltids doajär, hvordan status har Duarte idag? Jo, men alltså, det är ju en av grundpelarna för den samiska kulturen tycker ju jag då kanske lite innanför min egen ja det var min världen där men jag tycker att det är dubbelt för att många förstår kanske inte vikten av det här med traditionell kunskap också att man inte kanske bara är fri helt och hållet. Så där är det ju en del av den nya moderna världen som kanske kan vara lite svår att tillnärma sig när man är också när man kan mycket tradition. Men en del, jag vet inte, en del kanske också ser ner på Duarte att man bara är traditionalist, att man men håll du på med det där gamla. Men jag tycker att det finns möjligheter att få in det i nutid och att det är faktiskt en av våra grundnäringar. Precis som att leva av land och vatten och så har Duarte och det samiska hantverket en stor viktig kulturbärande syfte. Även om man kanske inte liksom förstår den rikedomen alltid. Jag följer kanske att innan det är sett med så sätter folk väldigt stor pris på det. Att när jag liksom kommer sån hej hallo jag tar tillbaka det samiska och jag syr alla mina egna gakti och väver alla mina egna ting och där alltså sån ja så bra. Ja, det där är ju det typiska frustämpel. Du är en bra fru. Du kan sy, du kan baka, du kan fiska, du kan göra allt. Med dig annars. Ja. Men nu ska du ju vara en del av en Nationalmuseets utställning Skakke folk i drakter. Och hur är det med alla dina erfarenheter, alla dina du som har gått på KIO, du som har
stått i det här ganska länge. Hur då känns det då och äntligen få en att Dutchie får en ganska sån viktig roll i en ganska stor utställning då. Vad tänker du om det? Jag tänker att det är rätt och rimligt. nej, men jag är väldigt glad för det och kanske speciellt så det är sån utställning som ska turnera. Att väldigt många får se på det. Och så är det någon sån, det är lite göj att väva helt sån ubernärdade traditionella band och vara sån, se på detta. Se så kul det är. Och så hoppas jag folk alltså jag hoppas folk ser på en måte dypt ned det. Men det tror jag. Ja. Ja. Och jag gläder mig helt sykt till att se vad den här utställningen blir till noe. Och den öppnar 23 juni i Valdres. Så jag hoppas alla får komma sig dit, eller så är det ju möjligt att se utställningen ganska länge, för den kommer tydligen ner runt hela landet. Ja. Som blir sykt morsomt det också. I Kautokeino kommer det bland annat tyvärr. Så det, ja, förhoppningsvis är det folk får möjligheten till att se det där de är. Så tusen tack för idag. Ha en god nationaldagsfeiring. Vad vi ska göra nu? Fira! Ja. Papper champagne. Ja, det syns jag visst. Lik på bjejvig. Ja, lik på bjejvig.